Hej hörni och välkomna till Bilbörsen i Linköping. Idag är jag här och jag ska ha meet and greet här. Det är ändå lite folk där ute som har bildat en kö. Men ja, det ska bli kul. Jag ska stå här mellan 1 och 3 idag och signera lite och så. Och sen så har jag ju faktiskt fått en bil av dem. Jag ska ha lite signering här idag och träffa lite folk. Men ni får hänga med helt enkelt på en liten video. Jag vet inte vart den här videon kommer hamna, men jag ska införskaffa mig en ny mikrofon också om ni ser det. Jag tror att det är egentligen att man ska sätta fast den här. För det är en liten... Man kan göra båda också, säger Charlie. Okej, nu har vi haft signeringen och det var liksom konstant kö i 2 timmar. Så att jag är ändå nöjd. Och tack så jättemycket till alla som kom, ni är bäst. Jättekul att få träffa lite folk och få träffa Linköpingsbor. Alltid kul. Och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer. Det var skitbra, det gick jättebra. Och tack så jättemycket till alla som kom. Och hej då allihopa, så hoppas jag att vi ses. Någon annan gång, det gör vi. Men tack för den här videon, hoppas ni gillade den. Hej då! För vi ska gå all in.